Hej och välkomna helt till en video till Jacker. Idag står vi med helt tre fina människor. Och jag har en fråga till dig. Eller först och främst, vad heter du? Arman. Nils. Marissa. Jag frågade till dig. Kan man vara vän med sitt ex? Ja. Hur? Ja, ni, alltså... Om, ni har ändå haft något innan, förstår du? Ja. Ni har ändå varit vänner. Så jag tänker om man kan ta steg tillbaka. Mm. Så man kan vara tillsammans, alltså vänner. Okej. Men grejen är... Det beror på också. Okej, hur långt måste det vara så här? Hur länge måste ni vara tillsammans? Om ni var tillsammans en vecka sedan, så här. Kan ni vara kompisar efter en vecka? Ja. Exakt. Ja. Okej. Jag har en fråga till dig. Ja. Har du rykten efter dig? Lite. Alltså i skolan? Ja. Ja, vill du berätta? Nej. Är du säker? Ja. OSS? Ja. Nej, ska jag? Det är OSS? Nej. Är du säker? Ja. Okej, hej då. Nej, men jag har samma fråga till dig. Kan man vara män med sitt ex? Ja och nej. Alltså det beror på att jag är inte vän med... Jag är vän med mitt senaste ex, men inte min senaste. Okej. Och grejen är... Kom på saker. Nej, jag säger fortfarande bara nej. Det är bara konstigt. Ditt ex kommer bli ledsen som du vet. Jag älskar dig. Ja. Nej, jag får inte det. Nej, det beror. Okej. Jo, vad händer, mannen? Skulle du vara en ortengrabb? Om jag skulle? Ja. Nej. Varför inte? Jag vet inte, jag är bara mig själv. Alltså, nej. Du har ju på dig massa med märkeskläder och sånt. Ja. Så du försöker flexa framför tjejer, eller? Nej, jag gillar bara märken. Märken? Vilka märken? Hugo Boss, Versace, Moncler, Dior. Så du säger att du är en märkesbög? Ja. Okej. Okay. Kolla. Här står vi. Naomi. Okej, vad är din typ av kille? Orten grabb. Jaha. Det var inte väldigt svårt. Va? Eller hur? Nej. Jaha, okej. Men vad är din senaste ex? Elias. Elias vem? Är det kanske Elias Affén? Ja, de är släkt. Idag, jag då? Är jag snygg eller? Ja, jättesnygg. Ja. Och så filmar man ju också när jag är pissfur. Du är så jävla skämmig. Jag vet. Du är inte snygg. Jag vet. Du är skitfull. Här står vi med Alma, Disa. Okej, jag ska ställa er en fråga. Och ni ska vara ärliga och ja. Vad är du typ av kille? Längre än mig och brunett typ. Jaha, okej. Och snäll och sådär. Ja. Och du då? Alltså jag tycker om typ killar som har bra stil och sådär. Bra stil? Kläder. Och så de är snälla. Har jag bra klädstil eller? Ja. Okej. Men vad ska du göra då? Jag ska käka med Disa och sen ska jag väl hem bara och ta det lugnt. Vart? Till Eriksberg. Vart är Eriksberg? Ja, till Eriksberg bara. Men det finns ju tusentals Eriksberg här i Sverige. Nej, det gör du inte. Va? Vart bor du? Norrby. Ligger du inte nära Gottsunda? Jo, precis. Oj, vad som ni vet, jag bor i Gottsunda, 756. Är det på riktigt eller YouTube-video? Ja. Okej. Okay. Men vad är ditt senaste ex? X och X, men det kan jag inte säga i den här videon. Okej, okay. Vad är din senaste? Nej, jag kommer inte ihåg. Hur kan du inte komma ihåg? Har du haft så många killar så att du inte kommer ihåg? Ja, klart hon har. Har du 100 killar? Ja. Oj. Hur går det med dem då? Bra. Så, ja. Vad tycker du om Sverige? Jag tycker det är bra, det är bra. Ja. Men det är kallt ju. Ja, det är det värsta. Det är visst jävla kallt alltså. Mm. Så du gillar sommar mest? Ja, sommaren är bättre. Enkelt. Okej, men vad går du för skola? Kunskap. Jaha, men ligger du typ inte ens i Uppsala? Ligger du typ i Uppsala? Jo, det ligger lite mer så här mot kanten. Va? Nej. Jo. Nej. Nej.
Nej, det ligger i Malmö. Ligger det i Malmö? Ja, det ligger i Malmö. Inte chans. Jo, det ligger i Malmö. Men vad heter det? Okay. Vad tycker du om tjejerna då? Är de snygga eller fulla? Det beror på vilka, men de flesta. Vad för talang? Vad för talang? Att vara riktigt jävla snygg. Ja, du vill ha hjälpa eller? Ja, självklart. Nej. Okej, okay, jag har en personlig fråga till dig, okej? Okay? Mm. Sitta på en tårta eller äta kuk? Eller sitta på en kuk och äta en tårta, vad väljer du? Sitta på en tårta. Mm-hmm. Och äta kuk? Nej. Alltså, du får välja. Fan, vänta, mellan vilka? Okej. Okay. Sitta på en kuk och äta en tårta, eller sitta på en tårta och äta kuk, vad väljer du? Är det fan, det är en konstig fråga, men förmodligen typ sitta på en kuk och käka en tårta. Ah, wow. Fuck you. Vadå? Här står vi med Rut. Okej, okay, jag har en fråga till dig. Kärlek utan sex eller sex utan kärlek? Oj. Vet du, alltså kärlek utan sex eller kärlek eller kär. Abo, ta det lugnt där mannen. Det är barnvänligt alltså. Jaha, oj. Okej, jag säger igen. Sex utan kärlek eller kärlek utan sex? Kärlek utan sex. Jag fattar inte vad du menar. Okej, okay, tack alla för ni kollade på våran video. Lämna gärna fet like och prenumerera och skriv i kommentarsfältet om ni vill se mera av oss. Och skriv gärna vad vi ska göra i framtiden. Hej då.